Hejsan och välkomna till första videon på den här resan. Står ni på Hongkongs högsta höjdpunkt eller sevärdighet. Och jag tänkte visa er hur det ser ut. Nu har vi då tågbanan upp som tydligen ska vara inställd upp på grund av tyfonen som var här igår. Och så här ser det ut i Hongkong. Om ni undrar så bor jag ungefär här, tror jag, någonstans. Men du har det så bara så länge.